Vad var en av de största förändringarna jag gjorde som fick mig att gå ifrån 15 till 3 handikapp som junior? Det ska jag berätta för dig i den här videon och du ska få lära dig hur du kan använda samma sak för att utvecklas som golfspelare. Kanske tar du inte ner till 3 handikapp, men du kommer i alla fall utvecklas som spelare. Vi kör igång med en gång. Hej, Max här. Jag står på Halmstad Golf Arena och vill berätta min story för dig i hopp om att hjälpa dig bli ännu bättre golfare. För när jag växte upp då ville jag bara bli golfproff. Så jag ville spela på PGA-touren, jag ville vinna alla de stora tävlingarna, alla de här sakerna. Och det var jag försökte göra. Men jag kanske inte älskade att träna och jag älskade däremot att vara på golfbanan och spela. Och jag insåg ganska fort när jag började komma neråt i handicap att ja, men jag kanske inte slår lika långt som de som slår längst. Jag kanske inte har den där bästa kontrollen, men jag insåg vad spelet gick ut på. Min farfar och min pappa brukar säga till mig att vi målar inga bilder i scorekortet, Max. Bollen ska bara ta sig till ditt mål eller bollen ska bara ta sig dit du vill. Ja, det fattade jag ju. Okej, om min flagga är där, då ska bollen ta sig dit. Och vad jag lärde mig att göra var att spela med en stor, stor skruv i bollen. Jag hade lätt 30 meter skruv i mina slag. De kunde starta långt ut över skogen på Skinnarebo, skruva tillbaka in i fairway. Var i fairway så hittade jag den och kunde fortsätta. Jag lovade att min skruv jag har i bollen idag är ingenting mot vad jag hade som junior. Men det som faktiskt fick mig att ta steg i min utveckling var att inse att okej, det här är det jag har att jobba med. Hur gör jag det här så bra som bara möjligt? Men jag också insåg att okej, skruven är inte farlig så länge jag vet att den kommer och så länge jag kan använda den. Vad jag gjorde då var faktiskt att börja träna på att spela med den här skruven. Så jag ställde mig inte längre på ranchen och siktade rakt mot mitt mål och tänkte att okej, jag ska försöka slå den här bollen rakt. Jag ska verkligen försöka slå den här bollen rakt till mitt mål och försöka jobba emot det som är min miss. Istället, vad jag försökte göra var, okej, hur ska jag sikta för att få så mycket skruv som möjligt i bollen men få bollen att landa där jag vill? Så istället för att sikta mot mitt mål ställer jag upp mig långt, långt ut till höger. Jag försökte skapa den här bollflykten som jag visste att jag skulle vara tvungen att lita på ute på golfbanan. Och vad det här gjorde för mig, inser jag idag, var inte bara att jag lärde mig att slå bollen dit jag vill. Jag lärde mig också kontrollera mycket mer av vad klubban gör och vad bollen kommer att göra. Successivt började jag faktiskt leka med att okej, okay, jag kan slå med mycket skruv, jag kan slå med mindre skruv och kanske jag kan slå den till höger och till vänster och alla de här olika sakerna. Men det första jag insåg och det första som fick mig växa som spelare, det var kort och gott att okej, okay, det här är vad jag har att jobba med. Hur gör jag när jag står på handen för att få bollen dit jag vill? Hur lär jag mig att anpassa mig så jag får längre de här siktpinnarna jag la på marken mot mitt mål? Ja, men då la jag dem långt till höger för att hjälpa mig att förstå hur allt det här hängde ihop. Och så fick jag lära mig själv hur jag kontrollerar klubba, hur jag kontrollerar bollflykt och hur jag får resultat. Det som verkligen spelar roll lite på golfbanan. Och det är någonting jag vet att många av er som tittar på det här skulle kunna dra så stor nytta av. Istället för att bara försöka slå bollen spikrätt varje gång. Försök lära dig tvärtom. Med det du har, hur ska du göra för att få den bollen att vara så nära ditt mål som bara möjligt? Skulle det vara en högerskruv? Jag ställer upp mig långt till vänster om mitt mål. Jag låter den här skruven komma i bollen. Och tar den till mitt flagga, eller till min flagga, eller mitt mål. Och på så vis kan jag lära mig mycket mer om hur jag kontrollerar klubban, hur jag kontrollerar bollen och bli en bättre golfare. Det funkar hur bra som helst för mig och jag vet att det hjälper många andra golfare där ute. Och nu kanske din tur. Börja med ett mellanjärn, jobba dig igenom hela bergen. Jag lovar att det kan göra en enormt stor skillnad. Jag hör jättegärna hur det går för dig. Lämna en kommentar här under. Och så länge för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.